Jag heter Sofia Hagelin. Jag är civilekonom från Handelshögskolan. Jag är en passionerad doer kan man väl säga. En obotlig optimist, väldigt otålig och har ett enormt driv. Och det är väl därför jag har blivit en entreprenör tror jag. Jag har startat två företag. Resfeber var det första företaget. Jag startade 98 när jag var ganska ny på arbetsmarknaden. Och när jag slutade där 10 år senare så var Resfeber Sveriges femte största researrangör efter Drakarna, Ving och Fritidsresor, Apollo och STS. Då var jag mammaledig med mitt tredje barn och funderade på vad jag skulle göra härnäst. Och då var jag uppe och firade påsk med mina släktingar uppe i Tornedalen, 100 mil norr om polcirkeln i något som heter Kangos, som är en grannby till Lovika, som min mormor kommer ifrån. Och i Lovika har man ju stickat vantar sedan 1892. Och så börjar vi prata om det här, att vad tråkigt är att hela sticktraditionen håller på att gå förlorad. Det finns idag 7 kvinnor som fortfarande stickar där uppe. Och stickfabriken gick i konkurs för 4 år sedan, som fanns i byn. Och görs ingenting med det här nu, då finns det stor risk att hela arvet går i graven så småningom. Så jag blev alldeles bestört och åkte hem och funderade mer på det här och tänkte, skulle man inte kunna göra någonting? Och det var då jag kom på min nästa affärsidé, nämligen att skapa ett nytt modemärke där man hämtar inspiration ifrån den här sticktraditionen som finns där uppe, men uppdaterar den till modescenen idag. Det blev Heart of Lovika, som är mitt hjärtebarn som jag jobbar med nu då, sedan ett år tillbaka. Och vad kan vi säga? De första kollektionerna har varit ute i butik det här året. Vi har fått 25 återförsäljare. Vi har blivit nominerade till årets rookie av moderådet. Så att med tanke på konjunkturen som råder och att det är en ganska tuff bransch att ge sig in i, så måste jag säga att jag är väldigt glad över hur starten har varit. Det första jag gjorde när jag startade Heart of Lovika, det var att åka upp till Lovika, berätta om min idé för husmodersföreningen där uppe som faktiskt förvaltar sticktraditionen. Jag kände att det var viktigt att jag hade dem med mig, så att, för att annars ville jag inte riktigt göra det här. Så jag åkte upp med min 5 månaders son under ena armen och med en korg med nybakta bullar under andra. Och så berättade jag om idén för dem. Och de var väldigt positiva och de gav sin, så att säga, välsignelse. De gav sitt medgivande att jag fick använda Lovika i varumärket. Och då kände jag, blev alldeles varm inombords och tänkte att okej, nu kör jag. Sen var ju nästa steg, det var ju det här med, jag kunde ingenting om modebranschen. Jag hade ju jobbat med resor i 10 år. Så att då tog jag helt enkelt kontakt med folk som jag läste om i media, som jag tyckte verkade kloka, och bjöd dem på lunch och ställde frågor och berättade om vad jag hade tänkt göra för att se, för att få råd och tips och så vidare. Det var ett väldigt bra sätt att komma igång. Så satsade jag lite pengar för att ta fram en första kollektion. Jag tog hjälp av en väldigt duktig designer som heter Anna Fornik Bergström, som ritade den första kollektionen. Och så visade jag upp den för ett 100-tal kvinnor i målgruppen som jag hade definierat. Och när 2/3 av alla de kvinnorna köpte direkt, och jag dessutom hittade ett 10-tal butiker ganska lätt som ville köpa in kollektionen, det var då jag bestämde att okej, nu kör jag. Nu får jag in minst en på dagis och så får jag växla upp en växel till. Så att det var väl liksom början. Men jag måste säga att för mig har det här egentligen aldrig handlat om ifall jag skulle göra det här eller inte, utan jag har varit så oerhört övertygad om att Heart of Lovika, det ska bli ett framgångsrikt modeföretag. Det har inte funnits några tveksamheter.
Och jag tror nog att det är så när man startar företag. Man måste tro oerhört mycket på, det, på sin affärsidé. Och känna i hela själen att det här är helt rätt. Annars orkar man inte driva det. Ja, det första och absolut viktigaste det är att du måste brinna för det du ska göra. Du måste känna en enorm passion för det du har tänkt göra. För att starta företag, det är inte glassigt för 5 öre. Det innebär hårt arbete, slit, svett, tårar, risktagande, både i tid och pengar. Man lever med jobbet 24 timmar om dygnet. Så man måste verkligen känna att det här är 100% det jag vill göra. Så det skulle nog vara mitt första råd. Jag skulle också tipsa om att ta hjälp av andra. Som jag berättade om, det här med att hitta nya nätverk. Våga fråga folk. Folk är så generösa med att dela med sig av sina erfarenheter. Bara man frågar. Jag skulle också säga att det är viktigt att ha koll på sina pengar. Veta vad man tjänar pengar på. Och framförallt i början ha koll på sitt cashflow. För att det är ju väldigt känsligt i en startperiod. Och räkna med att man inte kommer att ha så fett med pengar under en ganska lång tid framåt. Och sen det kanske allra viktigaste av alltihop, det är att sälja. Att vara en jäkligt duktig säljare. För det är egentligen det enda du gör när du startar företag. Vilken person man än träffar så säljer man in vad man gör för någonting. För det kan ju vara en potentiell framtida kund. Så bli en duktig säljare som kan lyssna på sina kunder, förstå sina kunder och erbjuda det kunderna vill ha. Då blir man en vinnare.